Ja, vi kommer nu till den andra grundläggande sanningen om evangelium, sola scriptura, Bibeln, skriften alena. Och det hänger ihop med det första. Om det är sant att det är alena Kristus, genom vilken vi har frälsning, allt genom honom, i honom, så är det också sant allt alena genom skriften. Och varför är det så? Vi känner ingen annan Kristus än den Kristus som är uppenbar i skriften. Paulus varnar för att det är alltid en fara att de kristna tar emot en annan Jesus, en falsk Jesus. I andra Korintierbrevet i kapitel 11, vers 4, där säger han, andra Korintierbrevet kapitel 11, vers 4, ty om någon kommer till er och predikar en annan Jesus, den faran består. Och därför måste vi hålla oss till skriften, och till skriften alena. Ty Kristus, vi känner Kristus enbart och alena genom skriften. Så som han blir förkunnad i de apostoliska skrifterna, också så som han blir utlovad i de profetiska skrifterna och där redan beskrivet. Det är så vi känner honom och på intet annat vis. Herren själv sa att skriften, och han syftar då på det gamla testamentet, skriften vittnar om honom. Johannes evangeliet kapitel 5, vers 39. Johannes kapitel 5, 39. Ni forskar i skrifterna därför att ni tror att ni har, eller det står det okej, det ni tänker, ni menar att ni har evigt liv i det. Och sen bekräftar Herren, och det är dessa som vittnar om mig. Det är skrifterna som vittnar om Kristus. Paulus, han sa det att han tjänade fädernas Gud och att han inte kunde tjäna fädernas Gud på ett annat vis än genom att han trodde allt som är skrivet i det gamla testamentet, Apostlagärningarna kapitel 24, vers 14. Det var ju på aposteln Pauli dag skriften. Det nya testamentet var ännu inte nedskrivet. Apostlagärningarna kapitel 24, vers 14. Apostlagärningarna 24, vers 14. Men det bekänner jag för dig, att jag enligt den vägen, som det kallar för en sekt, tjänar mina fäders Gud på det sättet att jag tror på allt som är skrivet i lagen och hos profeterna. Och han tar avstånd med denna bekännelse från judarna. Judarna, de sa, vi tror på skriften, vi tror på lagen, vi tror på profeterna och på den rabbiniska utläggningen. Och den rabbiniska utläggningen av skriften var viktigare än skriften själv. Skriften alena. Och i sitt sista brev som han skrev ur fängelset innan han blev avrättad, andra Timoteusbrevet kapitel 3. Där överlämnar han Timoteus till skriften. Med andra ord, han säger, nu är inte jag här längre, men du har skriften. Och du behöver inte mig. Ja, du har visserligen lärt saker om mig, också apostolisk lära, och du har lärt av min förebild, men du har skriften. Och skriften har den förmågan, den kraften,
att fullkomligt utrusta dig för all tjänst. Andra Timoteusbrevet kapitel 3, verserna 15 till 17. Andra Timoteusbrevet kapitel 3, 15 till 17. Jag börjar med vers 14. Men håll fast vid det som du har lärt dig och blivit överbevisad om. Du vet av vilka du har lärt, och av vilka? Av aposteln och ur skriften. Och så kan vi säga aposteln, han förkroppsligar den apostoliska läran, alltså Nya testamentet. Och skriften är det gamla testamentet. Alltså hela Bibeln. Hela Bibeln. Det gamla testamentet och apostolisk lära. Du vet av vilka du har lärt dig. Och du känner från barndomen de heliga skrifterna som kan göra dig vis. Så att du blir frälst genom tron i Kristus Jesus. Hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till bestraffning, till upprättelse, till fostra i rättfärdighet. För att Guds människan ska bli fullt färdig, väl rustad för varje god gärning. Och här säger Paulus inte mindre än att skriften räcker. Skriften räcker för att bli frälst. Skriften räcker för att leva som en kristen. Skriften räcker för att fullfölja vår tjänst. Vi behöver inget annat än skriften. Tro på skriften förstås. Och den helige ande som verkar med skriften. Skriften alena. Och det var just den inställningen som också reformatorerna som Martin Luther hade gentemot skriften. Skriften alena. Han måste ju redogöra vad han hade lärt och skrivit. Den så kallade nya läran. Det var ingen ny lära, det var det gamla evangeliet. Men det var nytt för många på 1500-talet. Och han måste redogöra för vad han hade lärt och skrivit inför kejsaren. Inför kejsaren av det heliga romerska riket av tysk, hur säger det? Hur heter det på svenska? Das Heilige Römische Reich Deutsche Nation. Det heliga romerska riket som var av tysk nation. Alltså inför kejsaren. Och det enda svaret han kunde ge var: jag har lärt och jag har lärt. Skriften säger det. Jag är överbevisad av och genom skriften. Skriften har övervunnit mig. Och därför kan jag inte återkalla. Man gav mig ju till att återkalla vad den här hade skrivit. Först frågar man honom: har du skrivit de här böckerna? Ja, de har jag skrivit. Är du beredd att återkalla vad du har skrivit här? Och hans svar var: eftersom ers majestät, jag läser den här boken, en förträfflig bok. Jag läste det här dagarna, jag visste inte alls att den boken fanns, men jag läste det här dagarna och allt jag har läst hittills är verkligen förträffligt. Lars Borgström, bibliskt och romersk-katolskt. Var inne står skillnaden. Och han har här just orden som Martin Luther, med orden som han svarade med inför kejsaren och riket. Han ensam stod inför kejsaren och riket och han visste om jag ger ett svar som inte behagar kejsaren, då är det mitt slut. Så säger han: eftersom eders majestät och edra mäktiga nåder begär ett enkelt svar, så vill jag ge er ett sådant utan horn och tänder på detta sätt. Utan att jag blir övervunnen genom skriftens vittnesbörd eller genom klara förnuftsgrunder. Ty varken påven eller koncilierna alena, eftersom det står fast att det ofta har irrat, alltså tagit fel och motsagt sig själva, så är jag övervunnen genom det av mig anförda skriftställena och är mitt samvete fånget i Guds ord. Därför kan och vill jag inte återkalla någon alls, ty det är varken säkert eller rätt
att handla mot samvetet. Och det var just hans hållning gentemot skriften. Skriften alena, vad skriften säger, binder oss, men inget annat binder oss. Det är det enda som binder oss, skriften. Skriften alena. Inte traditionerna. Och som judendomen hade utvecklat sina traditioner som blev viktigare än skriften, hade den katolska kyrkan också utvecklat sina traditioner som blev viktigare än skriften. Och därför var det farligt att säga någonting sådant inför kejsaren som hade alla svar just för vad man trodde i hans rike. Och han var god katolik, uppfostrad på det spanska hålet. Jag kunde inte ens tyska, stackars gubben. Det stod en tyske, Martin Luther, inför honom, och man måste översätta för kejsaren. För den tyske kejsaren var Martin Luther sa på tyska. Och sen så talade han latin för att man skulle förstå. Alltså det var hållningen av reformatorerna gentemot skriften. De trodde det, de levde så, de utlärde det att skriften räcker. Ordet räcker. Och så kan vi säga så som frälsningen sker genom Kristus alena. Så blir vi också frälsta genom ordet alena. Vi kan, hur säger man på svenska, vi kan urskilja Kristus och ordet, men vi kan inte skilja på dem. De hänger ihop. Är det rätt att säga så? Urskilja men inte skilja. Vi kan unterscheiden, aber nicht scheiden. Just det, urskilja men inte åtskilja. Inte åtskilja, ja. Urskilja men inte åtskilja. Det finns, därför att det inte finns någon annan Kristus än Bibelns Kristus. Och därför får vi aldrig åtskilja Kristus, som är det levande ordet, från det skrivna ordet. De hänger ihop. Kristus själv, han heter ordet, Johannes 1:1, i begynnelsen var ordet. Och då han kommer att bli uppenbar. Uppenbarelseboken kapitel 19, vers 11. Uppenbarelseboken kapitel 19, vers 11. Jag såg himlen öppen och se en vit häst, och han som satt på den heter trofast och sann, och han dömer och strider i rättfärdighet. Hans ögon var som eldslågor, och på sitt huvud har han många kronor. Han hade ett namn skrivet som ingen känner utom han själv. Han var klädd i en mantel som hade doppats i blod. Och det namn han har fått är Guds ord. Han är Guds ord. Och han är just den som det skrivna ordet lär och förkunnar. Vårt förhållande till skriften är därför lika med vårt förhållande till Kristus. Om vi har ett löst förhållande till skriften, betyder det att vi har ett löst förhållande till Kristus. Och den som ignorerar Bibeln, han ignorerar Kristus. Man kan inte säga att älskar Jesus om man inte älskar hans ord. Och tar hans ord på allvar. Och läser, fördjupas i hans ord. Och tar emot hans ord. Och lyder hans ord. Och vi kan faktiskt se att det består enhet mellan Guds son, Guds Kristus och Guds ord. Vi ska jämföra två ställen med varandra som visar hur Kristi ord, så Kristus som är ordet och det skrivna ordet, hur de hänger ihop. Första Timoteusbrevet kapitel 5, vers 18. Första Timoteusbrevet kapitel 5, vers 18.
Ty skriften säger, du ska inte binda för munnen på oxen som tröskar, och arbetaren är värd sin lön. Alltså det är 2 skriftställen. Skriften säger, och det andra skriftstället det lyder, arbetaren är värd sin lön. Och det stället är ett ord som Jesus uttalade då han sände ut de där 70 lärjungarna att predika i Israel. Lukas 10, vers 7. Den versen ska vi nu läsa. Lukas 10, vers 7. Här står: stanna i det huset och ät och drick vad ni får, ty arbetaren är värd sin lön. Vem är den som talar här? Vem säger det? Kristus säger. Arbetaren är värd sin lön. Och Paulus skriver, skriften säger. Alltså är det likbetydigt. Kristus säger, skriften säger. Skriften säger, det är lika med Kristus säger. Kristi auktoritet och skriftens auktoritet är ett och samma. Skriftens auktoritet och Kristi auktoritet, ett och samma. Hur blev vi kristna? Genom att ta emot Kristus. Men hur tog vi emot Kristus? Genom att ta emot predikan om Kristus. Vi tog emot ordet om Kristus. Vi blev inte kristna genom att vår själ blev upprörd, genom att vi såg en syn eller hade en dröm. Vi blev kristna genom att vi tog emot ordet. Ordet om Kristus. Om vi aldrig hade hört om Kristus i evangeliet, eller om vi aldrig hade läst i Bibeln om Kristus, hade vi aldrig vetat något om honom och hade vi aldrig kommit till tron på honom. Tron kommer genom predikan om Kristus. Romarbrevet kapitel 10, vers 17. Romarbrevet kapitel 10, vers 17. Här står, alltså kommer tron av predikan och predikan genom Kristi ord. Det är därifrån som tron kommer. Och så blev vi kristna. Vi tog emot Kristus i och med att vi tog emot predikan om Kristus. Läran om Kristus. Ordet om Kristus. Och vi lyder Kristus i och med att vi lyder hans ord. Man kan inbilla sig så mycket. Man kan inbilla sig att man lyder Kristus när man har sina egna idéer. Och tänker, ja, det måste ju behaga honom. Och det måste ju vara någonting gott att göra. Vi kan inte lyda Kristus på annat vis än att lyda hans ord. Vi måste känna hans ord, läsa hans ord. Och i det här ordet, genom det här ordet, hör vi hans röst. Inte akustiskt. Visst kan Gud göra det, tala akustiskt. Han kan visserligen göra det i nödsituationer. Men vi har här hans ord och här hör vi hans röst. Och här talar han så att vi kan förstå och ta emot det. Och hörsamma hans ord. Innan vi blev frälsta var vi olydnadens barn. Så säger Paulus 2 gånger i Efesierbrevet. Vi läser ett ställe, Efesierbrevet kapitel 2, vers 2. Olydnadens barn. Det är just människan som lever i otro och i synd.
Han lever i olydnad gentemot Gud. Han avvisar allt som Gud heter och allt som Gud säger och allt som Gud vill. Han avvisar allt. Han lever i olydnadens barn. Efesierbrevet kapitel 2, vers 2. Tidigare levde ni i den på den här världens vis och följde härskaren över luftens välde. Den ande som du är verksam i, olydnadens barn, olydnadens söner. Men nu har vi blivit, som Petrus säger i första Petrusbrevet, lydnadens söner, alltså precis motsatsen. Första Petrusbrevet kapitel 1, vers 14. Första Petrusbrevet kapitel 1, vers 14. Som lydnadens barn ska ni inte styras av det begär som ni tidigare levde i, när ni ännu var okunniga. Och genom evangelium som är Guds kraft till frälsning har vi blivit lydnadens barn. Och vi lyder nu genom att vi lyder bibelordet. Det är så vi lyder Gud. Och så kan vi aldrig ha ett rätt förhållande, en rätt relation till Herren om vi inte tar emot hans ord och lever i hans ord. Och så fortsätter att lyda hans ord. Vi säger alltså sola scriptura, skriften alena. Men varför är det så att Gud har givit oss sitt ord skrivet? Han kunde ju också ha givit var och en av oss direkt inspiration. Varför valde Gud detta medel? Skrivet. Varför är det så att Gud utvalde ett fåtal, mycket få av alla miljarder människor som någonsin har levt, mycket få människor, att till dem ge ett direkt ord från Gud genom inspiration. De skrev upp det. Och de skrev upp det för att hela resten av mänskligheten skulle ha ett skrivet ord. Varför gjorde Gud det på det viset? Ja, han kunde ha gjort det så att han beständigt talar till dig och sen till dig och till mig varje natt. Vi har drömmar, vi har syner, vi har direkta inspirationer. Varför gjorde Gud inte det på det viset? Det finns flera svar på den frågan. Men vi kan sammanfatta allt det följande svar. För att på rätt vis och stå i rätt förhållande till Gud behöver vi en objektiv kunskapens källa. En kunskapens källa som inte är i oss utanför oss. Men varför är det så? Det är därför att vi är syndare. Och som syndare är vi så fördärvade. Är vi så som Luther sa det, människan i synden är incurvatus in se. Han är böjd in i sig själv. Han söker alltid sitt egna, sin fördel, sin ära, sina ägor, sitt välmående. Vi kan inte annorlunda som syndare. Och om uppenbarelsen skulle bli given åt var och en i sig själv, skulle den alltid vara subjektiv. Och därför behöver vi en uppenbarelse som är utanför, som kommer från ovanifrån, inte i oss, utan från över oss och utanför oss. Och det enda sättet som tvingar oss att ta emot uppenbarelsen utifrån är just den att den är här, den är inte i mig. Här är den. Och varje gång jag slår upp Bibeln förstår jag att ljuset, det kommer härifrån, inte från mitt inre. Och det är en objektiv sanning. Och om det nu vore så att vi alla skulle ha privat uppenbarelse och privata syner och privata inspirationer, då skulle vi sitta här söndag morgon och en skulle säga, ja, i natt hörde jag det. Men han skulle säga, det kan inte stämma, jag hörde nämligen det.
Och så skulle vi aldrig ha någon gemenskap i sanningen. Men så är vi nödgade att allesammans rikta oss efter samma rättesnöre. Ett rättesnöre, givet i skriven form. Så vi tackar Gud för att vi har en skriven uppenbarelse som är fast, som är objektiv, som är lika och samma för alla. Och alla som tror ställer sig under en och samma auktoritet. Det skrivna ordets auktoritet. Och det är grunden till varje gemenskap. Till varje sann gemenskap. Inte en påtvingad gemenskap, inte en organiserad gemenskap som en mäktig kyrka kan organisera. Utan en sann, genom Guds ord och Guds ande verkad gemenskap. Gemenskap i Guds sanning. Och den kommer till stånd just på det viset att vi alla har samma uppenbarelse, samma rättesnöre, samma källa, samma uppenbarelsens källa, Bibeln, skrivet ord. Då Herren en dag beslöt sig för att igen resa till Judeen, kunde lärjungarna inte förstå det. Och då frågade de Herren, men varför tillbaka till Juda igen? Du vill ju stena dig. Vi sist var där. Vi slår upp Johannes kapitel 11. Och Herren ger där ett mycket märkligt svar. Johannes evangeliet kapitel 11. Vers 6 till 10. Johannes kapitel 11, verserna 6 till 10. När Jesus nu hörde att Lazarus var sjuk stannade han 2 dagar där han befann sig. Därefter sade han till sina lärjungar, låt oss gå tillbaka till Judeen. Lärjungarna sa till honom, Rabbi, nyss försökte judarna stena dig och nu går du dit igen. Jesus svarade, har inte dagen 12 timmar? Den som vandrar om dagen snavar inte, eftersom han ser denna världens ljus. Men den som vandrar om natten snavar, därför att ljuset inte finns i honom. Det är en grundläggande sanning. Jesus ville säga, ni förstår inte vad jag gör. Han vandrade alltid i dagens ljus, alltså det sanna ljuset. Han visste, han såg ju allt. Han hade ljus i sig. Men människan, som du och jag, vi måste resa om dagen. Vi behöver ljus utifrån. Vi måste vänta tills solen går upp. Och innan solen går upp ser vi ingenting. Och då snavar man, och då faller vi i gropar och då vet vi inte vart vi går. Och så lär oss Gud genom skapelse. Vi behöver ett ljus som kommer utifrån. Och ännu mer gäller det sant, och ännu mer är det sant för frälsningen. Vi behöver ett ljus som kommer utifrån, för ljuset är inte i oss. Och det är just det som mystikerna och svärmarna aldrig ville ta emot. De söker till ljuset i sig själv, det inre ljuset. Och det är villfarelse. Det för oss vilse. Om vi söker ljus i oss själva, i oss är inget ljus. Herren säger att människan har ljuset inte i sig själv. Det är helt enkelt så. Och därför tackar vi honom för ljuset som kommer utifrån. Den som vandrar om natten snavar därför att ljuset inte finns i honom. Vi är genom synden i syndens natt. Det är mörkt. Vi vet inte vart vi går. Ljuset är inte i oss. Och så vi har detta ljus som är Kristus, personen Kristus, inte i oss, i honom. Och Kristus, vem han är och ljuset som är i honom, har vi just genom hans ord. Och därför tackar vi Gud för en skriven, en faststående, en för alla förpliktande
samma uppenbarelse. Och med detta rättesnöre kan vi mäta allt som sägs angående Gud och människan och frälsning och evigheten. Men nu är det så att syndaren, han föreställer sig det är just hans vanföreställning, att han är tillräcklig i sig själv. Det var också den stora inbildningen av den så kallade upplysningstiden. Det är en intressant beteckning, upplysning. Varför kallar man ännu den tiden för upplysningstid? På franska, les lumières, heter det till och med på franska. Ljuset tändes på med upplysningstiden. Man menade då att människan äntligen hade förstått. Vi behöver inte tro på någon Gud, på någon Bibel, på ingenting. Vi har ju vårt förnuft. Det är ljuset. Och då gick ljuset upp, då människan började använda enbart sitt förnuft för att förstå sig själv, för att förstå världen, för att förstå varifrån han kommer och vart han går. Men det är ett inbildningsfoster att tänka så. Men det är just syndare. Han vill själv vara sin världs mitt. Jag i mitten. Allt ska förklaras från mig, utifrån mig. Allt ska vara till min förmån, vad jag tycker. Det är syndaren. Och evangelium och predikan om evangelium och det som skedde under reformationstiden, det var en oerhörd befrielse. Det befriade människan från den vanföreställningen att han räcker i sig själv. Vi är fullständigt beroende på att Gud lär oss, att han ger oss ljus, att han för oss ut ur mörkret. Och han gör det genom sin son och han gör det genom att vi möter hans son i det skrivna ordet. Det finns ingen annan medel, ingen annan väg. Och det var just det som den romersk-katolska kyrkan vände sig emot. Då den sa, ja, Bibeln kunde inte gärna säga, nej, Bibeln är inte Guds ord, det gick ju inte. Men de måste relativera Bibelns betydelse och värde. Bibeln plus traditionerna. Bibeln plus kyrkans läroämbete. Och därmed hade människan intagit igen platsen i centrum. Traditionerna skriver om människor, läroämbetet, en mänsklig institution. Och så är det i alla fall människan, så tar människan Bibeln, men det är han som bestämmer och säger vad man ska tro och vad man inte ska tro. Och det betyder att den romerska katolicismen, den är antropocentrisk. Antropos, människan, centrum. Människan i centrum, antropocentrisk. Hela den romersk-katolska religionen är antropocentrisk. Vem är den katolska kyrkans fundament? En människa, Petrus. Bibeln är att Kristus är kyrkans fundament. Men enligt romersk-katolsk lära är Petrus grunden till kyrkan, fundamentet, grundvalet som kyrkan bygger på, alltså en människa. Vem är kyrkans huvud enligt romersk-katolsk lära? En människa. Han kallar sig Kristi ställföreträdare. Alltså en människa. Och vad är den romersk-katolska gudstjänsten? Ja, den hela romersk-katolska fromhetens hjärta. Det är mässoffret. Mässoffret. Och vad sker vid mässoffret? Vid mässoffret blir Jesus på nytt och på nytt och på nytt och igen offrar. Och vem gör det?
I vems händer är Jesus? I händerna av en människa. Och det är just katolicismen. Kristus är i människans händer. Och så blir Kristus i hela det systemet någonting som inte passar människan. Så som vi vill ha honom, där vi vill ha honom. Vi sätter honom dit, han passar enligt våra föreställningar. Och det bevisar att och visar hur hela den romerska katolicismen är antropocentrisk. Det är det som en vigd katolsk präst gör. Han offrar Kristus och Kristus i hostien och han Kristus i sina händer. Han säger, det här är Kristi kropp. Nu är han offrad. Och nu får ni ta emot honom. Och så delar han ut Kristus åt de troende. Och hur får man syndaförlåtelse i det systemet? Genom en människa. Du måste bikta dina synder till en människa. Och sen ålägger det denna människa, denna präst, ålägger det ett sorts böter. Du måste bedja så som med Ave Maria eller vad det nu är. Och då har du gjort det. Då har du avförtjänat ditt straff, då kommer du tillbaka. Och då säger han, alltså man brukar säga förr på latinska, ego te absolvo. Jag löser dig. Jag löser dig från din skuld. Allt går genom människan, är i människans händer. Och det är raka motsatsen till evangelium och till allt vad Guds ord lär. Och det förklarar varför det konciliet som blev inberopat, som församlade sig i mitten av 1500-talet för att bekämpa reformationen. Varför de avvisade alla centrala läror av reformationen. Alla. Mot Kristus alena kom Kristus och Maria. Mot skriften alena kom skriften och traditionerna. Mot nåden alena kom nåden som Gud ger åt dem som anstränger sig. Och den ger Gud nåd så att de kan fullkomna sig mer och mer. Mot tron alena kom tron, men också sakramenten. Och människan måste med sina botgörelser göra sig förtjänt av rättfärdiggörelse. Mot varje lära av reformationen. Och det handlar sig alltid om att människan ska bevisa vad han är, vad han kan. Och hur det slutligen beror på människan. Och inte på vad Gud har verkat i Kristus. Och inte på vad Gud har uppenbarat i den heliga skrift. Men nu måste vi tyvärr säga att ungefär 200 år efter reformationen skedde inte på samma vis, men i princip samma sak inom protestantismen. Att protestantismen föll tillbaka igen i rationalismen och därmed i antropocentrismen. Upplysningen hade denna effekt, alltså det som utlärdes under upplysningstiden, hade just denna effekt att protestantiska teologer, att de sedan började ta emot de där lärorna att människans förnuft räcker. Och om du är präst och teolog måste du med förnuftet redogöra vad du tror och också kunna förklara vad som är trovärdigt och som inte är trovärdigt. Och därmed är människan igen i mitten. Så blir människan satt tillbaks i mitten. Och hela den teologiska liberalismen, bibelkritiken, kom från protestantismen. Så blev också protestantismen antropocentrisk. Och så är den idag, antropocentrisk. Det rör sig bara om människan. Vem är människan? Vad behöver människan? Vad är människans behov? Mänskliga rättigheter. Det är det enda som de vet om i protestantismen. Inget evangelium. Ingen Kristus, ingen synd, ingen försoning. De tror ju ingenting, de tror bara på människan. Och om man tror på Jesus inte som Guds son, som Gud,
som är avlad av jungfrun Maria, som uppstånd från de döda, som återkommer där, utan som en förebild. En god människa, ett goda råd för hur människor ska leva tillsammans och vara i frid och vara lyckliga tillsammans. Det är allt som är kvar. Och därför är det så viktigt att vi förstår vad det innebär. Gud har uppenbarat sig genom skriften. Och så därför ska vi ta oss en titt på skriftens, det skrivna Guds ordets auktoritet. Och det är så, om det är sant att vi bara kan tro på Kristus genom ordet och att vi kan bara lyda honom i och med att vi lyder hans ord. Om det är sant att vi kan bara på det viset bevisa att vi älskar honom i och med att vi lyder hans ord, ja, då ser vi till att detta ord har oinskränkt auktoritet över oss i vårt dagliga liv. Också i våra församlingar. Att Bibelns auktoritet blir allt större och tydligare och klarare. Och om det är sant att Bibeln är Guds ord, ingivet av Gud, utandat av Gud, som Paulus säger i andra Timoteusbrevet, då tror vi att hela Bibeln är utandat av Gud. Och då kan vi inte börja bedöma vilket man kan tro och vilka delar av Bibeln man kan tro och vilka man inte kan tro. Vad som är sant och vad som inte kan vara sant. Jesus var en god människa, det kan vi tro. Och vad han utklädde, ja, det är ju ganska förnuftigt. Om alla skulle leva så underbart. Men att han blev född av en jungfru kan ju inte stämma. Och att han dog och uppstod från de döda, sånt sker inte. Om vi verkligen tror att Bibeln är Guds ord, då vågar vi inte att yppa tvivel mot det vad Gud har sagt. Antingen är det här Guds ord eller inte Guds ord. Om det inte är Guds ord, då behöver jag inte läsa. Då behöver jag inte rätta mig efter den här boken. Varför skulle jag göra det? Men om det är Guds ord, om jag säger jag tror, nej, då är det absolut. Då är det Guds ord. Om det är Guds ord, då är allt sant. Antingen allt Guds ord eller inte Guds ord. Det finns ingen mellanposition. Så står människan inför Kristus. Antingen för honom eller mot honom. Det finns ingen mellanposition. Det finns ingen mellanposition gentemot den här boken. Antingen förkasta den eller vi tar emot den. Förkasta in toto hela boken. Tar emot den in toto fullständigt hela boken. Antingen eller. Vi måste vara konsekventa. Och om vi tar emot den här boken som Guds ord, då måste vi också göra det nästa steget. Den här boken, vad Gud säger i det här ordet, ska regera mig, bestämma mig. Från morgonen på morgonen när jag stiger upp tills kvällen när jag går och lägger mig. Mitt tänkande, mitt omdöme, allt mitt görande och låtande, allt. Och så får det här ordet, den här uppenbarelsen, auktoritet över oss, makt över oss. Och för att vi ska se det lite tydligare, hur länge ska vi gå till halv? Ska vi göra en kort paus eller vad menar du? Ja, vi gör en kort paus. Ja, orkar ni lyssna? Nej, vi gör en kort paus. Ja, kanske någon som tar det. 5 minuter. Ja, nu ska vi som nästa se hur Herren och apostlarna, hur de förhöll sig till
det skrivna Gudsordet. Och sen reformatorernas syn på skriften och sedan hur reformationens kyrkor såg på skriften under kanske 200 eller 300 år. Och sen ska vi ta oss en kort titt på synen på skriften sen upplysningstiden. Och efter det ska vi ta en titt på 6 olika egenskaper som den heliga skrift har. Ja, hur förhöll sig Kristus, hur förhöll sig apostlarna till det skrivna ordet? Vi slår upp Matteus kapitel 4. Matteus kapitel 4, verserna 1-4. Sedan fördes Jesus av anden ut i öknen för att frestas av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till sist hungrig. Då kom frestaren fram och sa till honom: om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir bröd. Jesus svarade: det står skrivet. Människan lever inte bara av bröd, utan av varje ord som utgår från Guds mun. 3 frestelser, 3 gånger svarar Jesus: det står skrivet. I vers 7, Jesus sa det till honom: det står också skrivet. Du ska inte fresta Herren din Gud. Och sedan vers 10, då sade Jesus till honom: gå bort Satan, ty det står skrivet. Herren din Gud ska du tillbe och endast honom ska du tjäna. Det är ju påfallande att Jesus citerar det skrivna ordet. Han sa inte, jag måste göra allt vad Gud vill, utan han säger: det står skrivet. Han ställer sig som människa under det skrivna ordet. Det står skrivet att människan lever av varje ord som utgår från Guds mun. Han kunde ha sagt det i allmänna ordalag, men för att visa att han verkligen var, som Galaterbrevet säger, född och ställd under lagen. Ställd under det skrivna Guds ordet. Och så var det skrivna ordet Herrens rättesnöre. Och han citerade det skrivna ordet som det stod skrivet. Han är vår förebild. Och om han hade denna hållning till det skrivna ordet, då anstår det inte oss att tänka att vi är förebild, att vi inte behöver det skrivna ordet. Nej, vi har ju anden. Vi behöver inte ordet. Jag hänvisade just till den där versen i Galaterbrevet. Vi borde läsa Galaterbrevet kapitel 4, vers 4. Galaterbrevet kapitel 4, vers 4. Men när tiden var fullbordad sände Gud sin son, född av kvinna och ställd under lagen. Han ställde sig under det skrivna ordet. Och igen citerar Jesus skriften. Matteus 15, vers 4. Matteus 15, vers 4. Verserna 3 och 4. Han svarade den: varför bryter ni mot Guds bud för era stadgars skull? Gud har sagt, och nu citerar han ordagrant Andra Moseboken kapitel 20, vers 12. Hedra din far och din mor. Och Andra Moseboken 21, 17. Den som förbannar sin far eller mor ska straffas med döden. Likaså i Johannes kapitel 6, 45.
Johannes 6:45. Det står skrivet hos profeterna, det ska ha blivit undervisade av Gud. Han citerar ordagrant ur Jesaja kapitel 54. Och Johannes 10, vers 34. Johannes 10, vers 34. Jesus svarade dem, står det inte skrivet i er lag, jag har sagt att ni är gudar. Han citerar ur psalm 82. Det vill säga att han underströk sina argument och bekräftade sanningen och det rätta på sina argument genom att åberopa skriften, citera skriften. Och så förhöll sig också apostlarna till skriften. För att visa att vad de lärde var Guds ord och i enlighet med allt som Gud hade uppenbarat, citerade de skriften gång på gång. I Romarbrevet, bara i Romarbrevet för sig, står 16 gånger den korta satsen som det står skrivet. 16 gånger som det står skrivet. Över 20 gånger uttryck som skriften säger, eller Mose säger, eller Jesaja säger, eller David säger. Och det betyder att för dem var det som skriften säger absolut auktoritet. Och om skriften säger något, då är det slut på all diskussion. Så säger skriften. Alltså är det sant. Paulus har aldrig skrivit jag tänker, jag tycker. Utan som det står skrivet. Och de predikade så att man kunde jämföra deras predikan med skriften. För att på så vis verifiera eller falsifiera vad de hade sagt. Alltså att överbevisa som falskt eller för att påvisa att det är rätt. Det står om judarna i Berea i Apostlagärningarna kapitel 17, vers 11. Apostlagärningarna kapitel 17, vers 11. Här står det, judarna var mer öppna, eller egentligen, eugenester står det i grekiska, var ädlare. Det är det som egentligen står i grekiska, var ädlare. Och vad var det som gjorde dem ädlare? Varför fick det predikatet? Judarna var ädlare än det i Thessalonika. De tog emot ordet med all villighet och forskade dagligen i skrifterna för att se om det kunde förhålla sig så. Och reformatorerna, de hade samma syn på skriften och samma förhållande till skriften som apostlarna. Vad som utgör skillnaden mellan deras hållning till skriften och den romersk-katolska förhållandet till skriften var inte att de sa att skriften är inspirerad av Gud, det sa och säger den officiella romersk-katolska kyrkan ännu idag, men att de sa att skriften räcker och skriften alena. Och utom skriften gäller inga argument, det finns inget annat rättesnöre. Ett citat, jag ska läsa ett citat som visar just vad den romersk-katolska kyrkan tror om Bibeln och om traditionerna. Det finns en samling utkommen på tyska av konciliernas uttalanden över alla olika dogmer som finns. Olika dogmerna och konciliernas uttalanden
Och bland annat kan man där läsa i den boken, i den samlingen, utgiven på tyska. Det finns också en romersk-katolsk katekes som utkom någon gång på 90-talet. Och där kan man också läsa ord för ord vad de ännu idag tror. Alltså jag läser här ur den samlingen utgiven av ett författarpar, Neuner och Ros. Gud kunde inte ge sin uppenbarelse och sin nådagåva alena genom bokstaven, alltså genom det skrivna ordet. Utan till det skrivna ordet måste också tillkomma det levande ordet av traditionen. Och därför har kyrkan alltid, i motsats till reformationens kyrkor, hållit fast och fastslagit att den heliga skrifts bokstav inte är tillräckligt och inte kan vara det enda rättesnöret för tron. Det är alldeles tydligt. Skriften alena, nej, det räcker inte. Gud har bestämt det så, skriften och det levande ordet av traditionen. Och Vatikanum II, alltså det andra Vatikanska konciliet, det var nog på 60-talet. De slog fast att både skrift och tradition måste man ta emot med samma barnlika vördnad. Båda med samma barnlika vördnad, skrift och tradition. Alltså de heliga traditionerna och den heliga skrift bildar tillsammans den fullständiga skatten av Guds ord. Alltså Bibeln räcker inte. Bibeln plus traditionerna. Skriften alena och skriften själv. Vad sa Luther om Bibeln själv, hur den är? Den heliga skrift är Guds ord, utskriven i bokstäver. På ett annat ställe säger han, skriften har aldrig tagit fel. Ett tredje ställe, den helige ande talar inte ett enda ord förgäves. Så varje ord räknas och gäller. Och ett fjärde citat, skriften kan inte ljuga. Alltså skriften är utan fel, absolut tillförlitlig, har inga motsägelser i sig. Skriften är så fullkomlig som Gud själv, det är Guds ord. Calvin, han skriver i sin dogmatik Institutio, alltså i sin Institutio, det har behagat Gud att bevara sin sanning för beständigt bruk i skriften alena. Bevara sin sanning i skriften alena. Det trodde alla reformatorer. Och så också de reformatoriska kyrkorna. I Westminsters trosbekännelse som blev författad på 1600-talet. Där står om skriften: skriftens auktoritet beror inte på någon människas eller någon kyrkas vittnesbörd, utan den beror fullständigt på Gud själv, han som själv är sanningen. Och han är
dess autor. Upphov. Han har givit upphov till skriften. Och därför ska man ta emot skriften därför att den är Guds ord. Och det var så man tänkte och trodde i reformationens kyrkor till 1700-talet, ännu långt in på 1800-talet. Och sen så bibelkritiken och genomsyrade hela protestantismen. Och bibelkritiken, den började med upplysningstidens filosofi, som vi såg. Att människans förnuft räcker. Människans förnuft är viktigare än den bibliska uppenbarelsen. Människans förnuft avgör vad som ska tros eller vad som ska tas på allvar i Bibeln och vad som man inte kan tro. Och därmed gav man det mänskliga förnuftet, eller tillskrev det mänskliga förnuftet förmågor som förnuftet inte har. Mänskligt förnuft kan aldrig förklara hur allt blev till. Hur intet någonting blev, hur ska man förklara det? Förnuftet går inte. Skulle intet en gång ha beslutat sig för att vara? Vi kan inte veta hur allt var i begynnelsen. Förnuftet räcker inte. Förnuftet räcker inte att förklara människan själv. Vi är en del av världen vi lever i. Man kan inte förklara någonting som man själv är del av. En tavla kan inte förklara sig själv. En målad tavla. En tavla kan inte förklara sig själv. Det är idioti att tänka så. En betraktare som inte är tavlan, ser tavlan, kan förklara det. Människan kan inte fara ut ur sig själv och förklara sig själv. Det går inte! Egentligen är det så logiskt och simpelt att man förstår det ju genast. Men synden gör att människan inte vill förstå det och inte vill ta emot sanning som kommer ovanifrån och utifrån. Som förklarar honom vem han är, vad världen är, hur världens uppkomst måste förstås. Det måste ju någon förklara som inte själv är världen, som är utanför och ovanför. Och det är faktiskt så att allting som Bibeln, det viktigaste bibliska lärorna, är för förnuftet, de är förnuftsvidriga. Inte för att de är oförnuftiga, men de är högre än förnuftet. Och jag säger förnuftsvidriga för människan i synden. Han hatar de sanningarna. Skapelse inom 6 dagar. Syndafallet. Arvsynden. Att Gud blir människa och att denne människa lider för andra och bär deras straff. Och att den som tror och inte gör någonting får fullkomlig förlåtelse och rättfärdiggörelse. Allting skänkt. Att han blir född av en jungfru. Att han uppstod kroppsligen. Att han uppfor i himmelen kroppsligen. Att han kommer igen kroppsligen, synbarligen. Att Gud är en och att han är 3. Och ändå en. Och inte 3 likadana, utan en Gud. Och sonen är helt Gud. Fadern är helt Gud, den helige ande är helt Gud. Inte fadern en tredjedel och sonen en tredjedel, den helige ande en tredjedel. Det går över vårt förnuft. Och det är förnuftsvidrigt för den syndige människan att människan blir för evigt av Gud förkastad, dömd, fördömd, evigt för att han inte tror på sonen. Att Kristus alena och utan honom, att det inte finns någon frälsare, ingen väg till frälsning utom Kristus. Det går mot allt vad människan känner och tycker. Och hela
läran i Bibeln om Guds utkårelse. Det är en sådan anstöt mot allt mänskliga tänkande och allt vår sätt hur vi förstår rättvisa och orättvisa. Gud utväljer. Utan att fråga mig först. Så säger det Bibeln. Jag förstår det inte. Det går mot mitt förstånd. Och att människan i synden är en slav, som Herren säger. Och en slav måste göra vad som befalles honom. Synden befaller och vi gör vad synden befaller. Och ändå 100% ansvar för vår synd. Förnuftsyndring. Men Bibeln är det så. Och det visar att en uppenbarelse om vem Gud är, hur Gud är, vem människan är, hur människan är, hur människan blir frälst. Det finns ingen annan möjlighet att veta om det än att ta emot det som en uppenbarelse. Det är saker som vi inte kan med vårt förnuft någonsin komma på och förstå. Men då vi tar emot den uppenbarelsen, då ger oss Gud förståelse. Då tror vi det och blir övertygade om att allt är sant. Vi blir överbevisade av sanningen så att vi med Luther säger, jag är bunden i mitt samvete. Jag kan inte säga annat än att det är sant. Allt som Bibeln säger om Gud, om människan, om frälsningen, om slutet av den här tidsåldern, av den kommande världen, av den kommande hemligheten, av den eviga förtappelsen. Allt är sant. Vi har blivit överbevisade genom ordet själv. Genom den helige Andes verkande tillsammans med ordet. Och det är den heliga Ande som verkar tillsammans med Fadern och med Sonen i frälsningen. Faderns rådslut och Sonen som utförde rådslutet om frälsningen och den heliga Ande som meddelar oss det. Så att ordet i oss blir verksamt och kraftigt och blir till verklighet. Ja, det var alltså den uppfattningen som reformatorerna hade om skriften. Den uppfattningen som reformationens kyrkor länge har haft om skriften. Och jag ska fortsätta med 6 egenskaper som den helige skrift har. Det är följande 6 egenskaper. Skriften har auktoritet. Och sen ska vi se skriften är fullkomlig och utan fel. Och sedan som tredje, skriften är fullständig. Inte bara fullkomlig, också fullständig. Det är inte samma sak. Sen som det fjärde, skriften är harmonisk, enhetlig. Inga motsägelser. Skriften är harmonisk och enhetlig. Det femte, skriften är tydlig och klar. Det är inte alltid lätt att förstå. Många som är svåra att förstå. Men skriften är inte oklar. Och skriften är ofta svår att förstå. Inte för att skriften är oklar. Vi är oklara i vårt tänkande. Skriften är tydlig och klar. Och sen som sjätte egenskap, skriften är verksam. Bibeln är inte en samling av teorier och fina idéer. Bibeln är Guds levande verksamma ord som har den kraften att verka det skriften säger. Och om skriften inte vore så skulle ingen av oss sitta här. Skriften har gjort oss till troende. Skriften har helgat oss. Genom skriften har vi blivit födda på nytt och skriften verkat. Säden som verkade på nyttfödelse är ordet. Det är verkligen Guds ord.
levande och verksam. Så dessa 6 egenskaper ska vi sen ta itu med efter pausen, och så ska vi avsluta med att betänka hur stor synden är och hur stor dårskapen är att avvisa Guds ord. Att avvisa denna uppenbarelse genom vilken Gud själv talar till oss människor.